очень понравилось. Я думаю, да и вообще. Господи, вот этого фотка. Опа. Många andra livet på livet här i livet av mig. Oj, titta här! Hej! Oj, titta här då. Och det var en gorilla. Jag ser glömt. Oj, nice. Oj, det var en klocka. Det var hela ett gäng. De är sen. Kolla, här kommer den. Och de alla ser ju glada ut. Där kommer en till. Och där kommer mot oss. Jag ser inte jätteglad. Visst är det en Svante Rasmusson? Okej. Kanske inte lika fet. Kolla. Säg att det så. Jag tror att de har det jättebra fiskarna här. Vad grabb Jasmin? Ja.